All on fire, Mike! Hej palopa! Då har vi den 21 december idag. Och en ny lucka på den här Toblerone-en. Och den har vi någonstans. Där har vi den. Där ska vi se vilken färg vi får idag. Det blir en guldig, om jag nu får ut den. Där kommer han. Då ska vi se. Kom in i den här rackan. Fan, men det var nötter i den här, om jag minns fel. Nej, nej, det är krispig. Men det är god. Gott. Men då har vi sen våran adventskalender, Triss. Som vi ska ge oss på den 21, som vi kan få några hundralappar idag. Vi får se. Vi kör igång. Japp, där har vi den 21. Se om vi lyckas med någonting idag. En 90. En 300. Och en 90 till. Det båda gott. En 60. Ja. En 60. Då ska vi ha alltså 90 eller 60 på den sista rutan. Nej. 300. 230, 260 och 290. Japp, det blev inget. Nej, det blev ingenting då heller. Men vi har 3 dagar till att hoppas på. Så, ja, lite skräp bara. Vi tar och plockar i kär och ses vi imorgon. Ha det nu riktigt bra så ser vi hur det går imorgon. Kingeling!